Yes, hallå! Så välkommen till en ny motorvlogg. Som ni ser så snör det rätt gött. Eller antar ni ser det, men det är lite oklart. Men tänkte jag ska ta en sväng med fyrhjulingen. Klockan är typ så här höja på morgonen eller något. Men jag kände att jag var tvungen att dra ut och häva lite. Så yeah, let's go! Yeah, sexy baby alltså. Oui. Om ni ser så är det ju rätt halt alltså. Måste ta rondellen här. Går gött. Den tar vi ut av ren. Nu ska du lägga ögonen här upp. Jag känner att jag behöver tanka lite. Det blir nog sista snön på ett tag. Jag kollar väderappen och det ska bli plusgrader på nästa vecka, så det är ju lite skit. Ska vi se, ska vi öppna tanklocket här? Das tanklock. Som inte går för av typ. Det passar inte. Men. Let's fill her up. Haha. Den var ju ordnad här alltså. Amen. Bra växlar man har som du går i. Totalkanten, jag tänkte mer att jag skulle svänga, men det är ju en plättkvad det här, de har ju egna liv. Ja. Det är ju inte som andra trehjulingar. Eller kvad. Ja, får skämmas där ögonen. Problemet är att de enda av ett glajerna jag med mig är ett par tonade. Alltså krossglajer. Då ser jag typ ingenting, men ja, frågan är vad som är bäst, att inte se någonting, man är tonat eller inte se någonting, man får 20 kilo snö. Alltså. I don't see shit. Alltså, vi måste bjuda rondellen här ju. Jag snurrar nu nästan, känner jag. Jag måste bjuda till då, jag känner. Gimma! Jävla nice nu när snö på vägarna helt alltså. För snö är mer nice än is, må jag säga. Whee! Yeah baby! Lightweight! Yeah buddy! Woo!
måste ju fan köra upp den här gågå kullen på Bråklint här. Fyrhjulingen kör jag. Det var inget problem det här. Ja, får man snut? Ja, då kör man bara upp den här kullen och ställer sig. Det är jävligt smart det här. Nej, för fan, jag ser plogbilen. Kom den ut till höger här. Eller, ja, här jag filmar. Kom plogbilen nu. Fy helvete, jävla plogbil. Det är ju inte nice. Och vi kör lite på lika på kringen av ju. Ja. Ja. Hur blir spöan här maskinen? Kör man enkelyta då? Ja. Som man gör vet ni. Oh. Där var det nära kände jag att det skulle bli en 360 quickscope. Över. Det är ju lastplatsen här, snälla vän. Wow, där har du fått typ på känt gick lite av fram. Det var den här, ja. Alltså jag märker så på fyren. Nu märker att det ska snöa runt och släppa gasen så har jag att den upp sig typ. Så det är nice. Yes, då är vi ute på polisstation här. Måste vi lägga hävret här sen. Så vi bjuder poliserna på lite häv. Hallå, polisstation. Ja, oh, snurra alltså. Jag måste få tata lite. Ja, polisen som den är fan jävligt hard. Sexy baby. Ja, nu är vi här för lite åt polisen här. Så vi drar oss vidare sen. Känner att man måste dra och äta. Sladdar lite här vid Lumby alltså. Ja, det är sexigt här. Ah, snö, ögonen ser ju ingenting. Vi får ta nästa kurva här. Åh, mina ögon alltså, typ 50 ton snö då alltså. Åh, min ögon kurva ju. Ligger vi i töjan? Ja, god. Tidig video så kommer ju snön smälta mot nästa vecka där, så då blir det ju mitt videovlogg igen må jag säga. Och så vi kör den här gubban här, åh jävlar. Åh, går gött, går gött. Tvärgött går det. Helvete. Och så kör vi in i, åh. Oh. Jävlar, jag vet inte, jag kör totalkanten måste jag säga. Alltså det är så jävla skum med fyrhjulingen. Om man inte såhär gasar så bakänden börjar släppa, då kör man ju av fram, då under sig skit. Man måste häva. Fläckskaden är gjort så. Så att man måste hävas. Det var ju skit. Jag ser ju inte åt trottoarkanterna ibland så här, så jag åker in i något jag ser. Kör jag alltså dags att dra hemåt.
Jag har varit ute här efter typ 2 timmar eller något, tror jag. Så jävla kul här. Men tack för att ni kollade på videon och vi ses i nästa. Goodbye!